Ingen har gjort som mitt team detta år. Blöder man ser men och Christian Dior. Blackfoot får stål i DC sen i år. För mina bröder ger mer än jag får. Fuck alla priser och radio får. Ey, wow, man gutter, kom till ny video av mig, Rasa och tillbaka med. Yes. Riktigt, idag så reakte jag till Adam Extra. Det var han karen här så sa att vi skulle reakte till sidan. Och vi har inte, tror inte vi har reaktat till något av Adam tidigare. Men vi har klart å reakte den her, ass. Klar, gutta? Yes. 1, 2, 3. Adam er før. Adam er før. Adam er før. Adam er før. Du rökte fem påsar, du blev ett pundi. Jag rökte fem påsar, jag hämtar mungri. Eran cirkel, den är gummi, eran askar, han är gullig. Går inte hem någonstans förrän jag vunnit. Jag alltid på tårna, de säger Adam är marken varm. Vet du vart du vandrar bram? Är här den är varm som fan. I come from the corner plus vägen alltid var kantig bram. Och jag rör mig från kant i kant, man tror skiten går hand i hand. Jag sa Adam är för äkta, vad bra du ser. Make up en extra, bara för det. Morgonen vi sexa, jag vill ha deg. Hinner inte flexa, jag äger mer. Jag sa Adam är för äkta, vad bra du ser. Make up en extra för Adam är med bray. De hatar sig med växa, håller bara nere. Adam är för äkta. Jag vet jag är på rätt spår vart är jag om ett år. Jag lovar dig att Adam är rektor. Det här det är för lätt bror, jag svär det för lätt bror. När jag släpper då jag skickar hon läxor. De vill bara impress, de vill imponera. Men jag vill hellre gå och hämta än vad jag vill spendera. Jag har skapat min krets, jag vill inte mera. Jag har skapat min krets, jag vill inte mera. Du älskar bosbyr. Jag älskar flosish. De tror vi grindar för det motherfucking roligt. Man är all stupid. I finna bullshit. Ey, men hittills denna skiten varit godis. Att jag producerar, provocerar. Varför någon agerar? Jag knullar gamet, andra rappare, de onanerar. I'm in the basement, ey. I got the payment straight. Jag hämtar bunta, sen jag rullar upp för paper. Jag sa Adam är för äkta. Vad bra du ser. Make up en extra, bara för det. Morgonen vi sexa, jag vill ha deg. Hinner inte flexa, jag äger mer. Jag sa Adam är för äkta. Vad bra du ser. Make up en extra, för Adam är med bray. De hatar sig med växa, håller bara nere. Adam är för äkta. Gislander. Gislander. Bror, det var första låten vi hade någon gång reaktat av Adam. Varför han skuffa inte? Jo, han skuffa. Likte du inte? Nej. Svär. Jag likte det. Varför det? För det var sån freestyle på något sätt. Ah, okej, okay, okej. Okay. Jag vet vad du menar. Men ja, jag likte den i vart fall. Jag också. Jag likte musikvideon mest. Jag likte Eddie's att alltså, musikvideon. Musikvideon redde den. Följde jag. Ja, okej, okay, okej. Okay. Förstår vad du menar. Nej, jag följde musikvideon är basic, men det var bara visuals. Ja, visuals var bra. Det var de som räddade den, eller den hade varit dritt. Musikvideon? Ja. Jag förstår vad du menar, jag förstår vad du menar, men jag likte verkligen sangen. Det är inte den bästa sangen vi har reagerat till, men det var en bra sång som allt i allt. Så för att vara första sången vi har reagerat av Adam, och första låten jag hört av Adam, så skuffade han inte. Han visste att han är en flink artist. Men ja, det var en grej låt, och om ni vill att jag ska reagera mer av Adam, kommentera det nere, kommentera vad slags sanger. Och ja, följ oss på Instagram, där ni finner den här. Och ja, gutta, ta vare. Peace. Ingen har gjort som mitt team detta år. Blöder mig selv med no Christian Dior. Blackfoot får stål i DC sen i år. För mina bröder.